Kim Song-hui för Sverige, Mikael Appelgren, Europamästare. Det spelat ett set, det gick väldigt snabbt, 21-9 till Kim Song. Förvånansvärt med tanke på att Appelgren besegrade Kim Song väldigt enkelt. 2014-2013 när Sverige på VM i semifinal slog just Nordkorea, då med 5-0. Vi ser om Appelgren kan förändra matchbilden i det andra setet. Vad gick snett i det första? Ja, det mesta. Ja, det gjorde det. Appelgren lyckades inte låsa Kim Song-hui och blev lite för passiv i spelet. Och Kim Song-hui är väl den spelaren i världen som kanske slår hårdast idag. Och han vevade in ena förhanden efter den andra och Appelgren blev alldeles för passiv. Jag försöker Mikael hitta backhand-diagonalen, gör det men slår sedan i nät. Backhand-sidan är väl Kims kanske mest betydande svaghet? Ja. Han har en smash som man gör ibland mer eller mindre i desperation, men det är ju helt klart över backhandsidan man måste gå. Det är öppet med den rak fåren. Han ser ändå inte nöjd ut. Ändra på det. Underläge 0-1 i set. Och 4 bollar här i det andra setet. Så Kim då som servar. När han servar så är det oftast serv och så attack direkt. Det här är ett tur kan få. Det är Kim, hänfattare. Han har varit i Sverige början på 80-talet. Spelade då en säsong för Bo KFUM. Ett serv. Där lurar han äpplet. Har 5 bollars led. Spelar efter ett nytt system nu. Nya Swaitling Cup-systemet i lagtävling på SOC. Finner. Det nya systemet gör att det är 2 singlar, en dubbel och 2 singlar. Men till skillnad från det tidigare använda Davis Cup-systemet i liknande internationella tävlingar så är det bara en spelare som spelar 2 singelmatcher. Den spelaren, kväll för Sverige, Appelgren, får då inte spela dubbelmatchen. Wallner kommer inte till spel i finalen efter sin singelförlust idag. Han vill inte spela. Så byte. 5 bollars ledning för Kim. Ett serv. Bra spel i täppet. Betydligt bättre än det första setet nu. Ja, men jag tycker fortfarande han står lite för stilla och när han spelar. Han måste få ordning på sitt fotarbete för att kunna attackera Kim Song-hui där han vill. Den här vinkeln ser vi verkligen diagonalvägarna. Egentligen är det ju backhand-diagonalen då. Det vill säga Mikaels forehand mot Kim Song-hui's backhand som kanske är den mest effektiva. Ja, det är ofta så att en forehandspecialist som Kim Song-hui, han försöker ju alltså då täcka upp sin backhand halva med sin forehand. Ofta går de lite för tidigt ut där då och då kan man attackera i forehandsidan. Äpplet finner sitt servegame. 3-2. Vi har Kim Song-hui i ledning alltjämt. Bäst av 3 set i lagtävlingen. Som du säger Staffan så är det ju ett nytt system och jag tror alla spelarna som är med här på SOC de har lite problem att vänja sig vid det här spelsystemet. Och inte minst coacherna. Ja. Därför att i det här fallet när Wallner på bänken så spricker dubbelparet Appelgren Wallner. Du måste nästan Glenn använda Appelgren i 2 singlar för att han vill så gärna ha Erik och Jörgen ihop i dubbel. Och då får de inte spela med en singel. Nej, det tar lite tid att komma in i rytmen på det här systemet. Och lite
betyder också för Äpplet att komma in i matchen, men nu är han i alla fall nästan i kapp. Kim är 21 år gammal. Rankad på 16:e plats på världsrankingen. Appelgren sexan. Vad var det där då? Han träffade bollen fel och den gick nästan direkt in i nätet. Träffade bollen alldeles för lågt i förhållande till bordet. Och så blir han tillsagd igen att han måste kasta upp bollen där, ja. Bra så. Kanten och ut. Det är just i de här duellerna när Appelgren blir så passiv på sin backhandsida så man har väldigt svårt att göra poäng. Äpplet servar igen. Men vi har fortfarande nu 3 poängs ledning för Kim. Nordkorea slog alltså Kina i semifinal. Igår Västtyskland 3-0 och Jugoslavien 3-1. Kim är obesegrad i lagtävlingen och vidare också i sin. Och när Äpplet går ett steg närmare bordet och får lite press med sin backhand långt ut i forehand, då ser det fint ut. Bättre också när Äpplet servar uppenbarligen. Bra serve igen. Bra längd på den. Det vill säga, den är inte lång utan den är kort. Ja, det stämmer. Den är så låg så att det ofta blir som där nere så. Och så Äpplet i kapp då. Och förbi. Har för första gången i matchen tror jag ledningen. Och en serve kvar. Där hittade Kim sin perfekta diagonal. 15-9. Ja, den moderna bordtennisen har ju utvecklats dit här att det är väldigt mycket serven och returen som avgör. För alla spelarna har väldigt hårda slag och det är svårt att hinna med. Så att då gäller det att man har övertaget i serve- och returspelet. Koreansk ledning igen. Kim tar flest poäng när han har egen serv. Fin rak back får han. Det beror ju på att penskaftspelarna har ju lite svaghet i returtagningen med backhandsidan och även när man kan få dem kort mot mitten. Han varierar så bra också Kim. Först står den raka fåren, den här är en diagonal. Snabb i stora, Äpplet är lite konfunderad och illa ute nu. Nu är det 3 bollars ledning, 3 poängs ledning och 3 poäng till seger för Kim Song-hui. Det var en bra ja, det gäller att Appelgren här inte blir för passiv i sina returer utan han måste försöka arbeta på bollen, det vill säga attackera med topspin. Han stöd utav publiken som är den största hittills under dessa socktävlingar. En serve kvar för Kim. Bra retur igen där. Så nät ut från Kim. Och då har Äpplet kontakt och egen serve. Äpplet har ju tappat en match i lagtävlingen här. Annars är han ju vidare liksom Kim i herrsingel. Äpplet tappade igår sin match mot Zoltarts i Ungern. 25-27, 21-23. Det är mycket som skilde.
En av matchens bästa bollar skulle jag vilja säga. Öppet vinner den. Och han måste vinna setet. Svensk ledning igen. Två bollar från matchseger. Bra serv nu, gärna i mitten. Upplagt läge. Jag undrar vad som hände där. Vad gjorde det? Att han missbedömde det läget. Bollen blev ganska låg och han fick lite sidospel för bollen när han tog den underifrån. Och äppligt underskattade antagligen bollen lite också. Det är matchboll för Kim Song-hui. Och inte bara det, det är nordkoreansk ledning i lagfinalen. Kim Song-hui har besegrat Europamästaren Mikael Appelgren 21-9, 21-19. Lite överraskande. Ja, det tycker jag nog. Appelgrens fotarbete fungerar inte som man är van att se. Han brukar komma runt med sin forehand i backhandhörnan betydligt bättre och få press på motståndaren. Nu var det Kim Song-hui som bestämde spelet och Appelgren kom för långt bak från bordet och kunde inte störa honom tillräckligt.